Min kanske viktigaste kunskapskälla när det gäller italiensk fotboll är La Gazzetta dello Sport, den rosa tidningen som är Italiens största dagstidning och världens största sporttidning. Redaktionen delar lokaler med Corriere della Sera i centrala Milano och var betydligt mindre än vad jag hade väntat mig. La Gazzetta dello Sport firade sitt 100-årsjubileum i fjol. Men precis som de flesta andra tidningar görs Gazzetta numera med modern teknik. Den verkställande direktören för Gazzettan, Cannavò, tog emot mig i sitt ståtliga tjänsterum. Att Italiens cykelhjältar Fausto Coppi och Giuseppe Bartali prydde väggen är självklart hos tidningen, som alltid varit Giro d'Italias huvudsponsor. På redaktionen talade vi om Italiens seger mot England på Wembley nyligen. Det var den första VM-kvalmatchen under nye förbundskaptenen Cesare Maldinis ledning. 65-årige Maldini efterträdde Arrigo Sacchi som landslagsansvarig strax före jul. Ma io dovevo pigliare la nazionale maggiore qualche anno fa. Io mi sentivo pronto, io sono fatto dal 1986 che sono alla guida dell'Under. Abbiamo vinto tre titoli europei e credevo di arrivare prima. Non è stato così, è stata una scelta nuova della federazione, però adesso quando mi hanno proposto l'avvocato Nizzola, cioè il presidente federale, ho accettato e abbiamo iniziato abbastanza bene. Adesso avete un po', siete andati fuori dall'europeo con la nazionale maggiore, siete andati fuori anche un po' alle Olimpiadi. Sì. La pressione la senti? Ah, in Italia sempre. In Italia non si vive senza pressione. Il gioco del calcio è fatto di momenti esaltanti, di momenti di sconforto, ma questo fa parte dello sport. Il tuo parere, hai molti uomini in cui puoi scegliere la squadra o è limitata, no, diciamo così, il numero di giocatori? In questo momento non è che l'Italia sia molto ricca, abbiamo qualche problema con i centrocampisti e qualche problema anche in fase di difesa. Non ci sono tantissimi giocatori, molti anni fa i difensori italiani erano tantissimi e molto molto bravi, in questo momento siamo contati. Världens bästa vänsterback, Paolo Maldini, är landslagskapten och son till den nya förbundskapten. No, men non c'è nessun problema. Paolo è stato capitano già da un paio d'anni, anche senza suo padre. Non è che il padre ha messo capitano. Padre, Paolo ha un curriculum molto, molto, molto buono a livello internazionale. Come presenze e il maggiore di conseguenza la fascia di capitano li aspetta di diritto. È una sensazione grande avere il papà come, diciamo, come commissario tecnico della... È una sensazione strana, però piacevole soprattutto perché sono contento per il successo che lui ha raggiunto, è normale. In questo momento poi abbiamo un buonissimo rapporto come abbiamo sempre avuto in tutta la nostra vita, quindi lo so, tu lo sai, quindi va tutto benissimo. Qui fai la firma sotto Cesare. Paolo signerade inte bara sin egen landslagströja, utan även Jesper Blomqvist Milan-tröja. På 50-talet etablerade Milan sig som ett av världens bästa fotbollslag, med spelare som Maldini, Nordahl, Frignani och Lidl. De bägge rivaliserande Milanoklubbarna Milan och Inter har förenats i en gemensam utställning på San Siro. Legendernas historia, ett passande namn. Tystnaden var andäktig inne på den fantastiska utställningen. Lennart Nacka Skoglund har sin givna plats. Liksom min pappa Gunnar. Det första kontraktet med Milan. Guldkanonen han fick för 200 mål i Serie A. Minnet av svensk trion Grenoli vårdas ömt.
Cesare Maldini hör också till de riktigt stora i Milan. Eccolo. Det blev ett mycket kärt återseende när Nisse Lidon plötsligt dök upp under vår intervju. Nils och Cesare spelade länge tillsammans, men har också många andra beröringspunkter. Det är en stor, alltid en fröjd när man alla vänner som man har spelat tillsammans med eller haft som spelare, de följer man alltid jämt alltså. Och försöker att hjälpa på långt håll utan att de vet om det. Och han behöver ingen hjälp för han har sett det mesta och var stor spelare som hans son och har vunnit allting i Europa. Nisse Lidon var också tränare för Milan med Cesare Maldini i laget och så småningom även Cesares son Paolo. È stato mio allenatore. È stato scopritore di mio figlio, ha fatto tutto lui. Ja, det var ju du som upptäckte Paolo Maldini. Ja, det var inte jag som upptäckte honom, men jag frågade när jag kom. Alltså, jag ville ha unga grabbar med. Ja, de gav mig 3-4 namn. Men då sa jag, finns det inte även någon grabb i elevlaget? Jo, det finns en, Paolo. Det är Cesars grabb. Ja, då tar jag med honom också då. Och då upptäckte jag med samma att han kunde ju spela som de stora redan. Och då hade han aldrig spelat i Primavera-laget, i juniorlaget. Förstår du? Och så debuterade då, han var 16 år. Paolo Maldini, världens bästa vänsterback, har vunnit nästan allt som går att vinna med Milan och landslaget. Han om någon borde veta hur Milan ska ta sig ur den här besvärliga situationen som laget hamnat i. Cercare di vincere almeno due partite di fila. Credo che in questo momento abbiamo bisogno di fiducia e non riusciamo a venire fuori da questa situazione proprio perché non abbiamo continuità. Sei il gentleman dello sport del calcio, noi siamo abituati a queste reazioni. È la pressione che vi fa fare certe cose così? Ma no, non credo siamo abituati alla pressione. Sono cose che purtroppo anche dopo tanti anni di carriera possono succedere. Ma l'importante è che uno capisce che ha sbagliato. Men Nisse Lidholm, hans hustru Nina och Jesper Blomqvist gick jag till Milans favoritrestaurang, L'Assassino, för att äta middag och fortsätta prata fotboll naturligtvis. Det är alltid lika trevligt att äta middag i goda vänners sällskap. Cesare Maldini passade på att ge Jesper Blomqvist en hel del goda råd inför den fortsatta karriären i Milan. På kort tid har Jesper fått uppleva både glada och mindre lyckliga stunder på de italienska fotbollsplanerna. Milans rutinerade Paolo Maldini är dock övertygad om att tiden talar för Jesper. Sì, anche lui ha avuto credo problemi soprattutto nel fatto che non ha fatto vacanze, lui ha finito la stagione con la sua squadra e è venuto subito al Milan. Questo so che è molto molto difficile. Comunque credo che sia un giocatore importante. Credi che il Milan avrà la pazienza di aspettarlo? Senza dubbio, sì, sì. La lingua italiana come va? Oh, così, così, un po' meglio adesso. Adesso un po' meglio? Sì, sì. Ti trovi abbastanza bene? Abbastanza bene. Abbastanza. Tra 10 anni cosa fai? Ancora io gioco in Milan. Spero. Sì, io spero fortfarande sì, in Milan. Sì. Dovrei una lunga carriera. Ganska då. Ja, när du kommer hem sen då? Har gjort de här 10 åren, ytterligare 10 åren. Vad skulle du göra då? Det vet man aldrig. Nej, det är så långt jag inte tänkt. Och 10 år var väl att ta i kanske. Nej, men det vet man inte. Trivs man så trivs man. Nu har man ju kommit hit och då får man se längre man stannar. Du har gått mot? Ja då. För det mesta. Och tjurig är du? Tjurig är jag. Och det här kommer du klara av? Ja, det tror jag. Det hoppas vi också. Ja, det låter bra. Lycka till. Buona fortuna. Grazie. Tålamod, envishet och många träningspass på Milanello kan komma att betyda en lång och lysande proffskarriär i Italien. Vårt underbara möte avslutades som sig bör med tröjsignering.
Cesare Maldini skrev naturligtvis också på den italienska landslagströjan. Dagen därpå skulle jag koppla av som jag brukar med att läsa Gazzetta. Oj, vad förvånad jag blev när jag slog upp tidningen.